fyra. Jag ska tala om direkt vad som gäller. Och Kira tar ju efter och lyder. Så stod hunden direkt. Nu är det. Två tungar kvar och ett hopphinder där och min mål. Så ja. Att kunna klara lite här om man det var fel väg. Det gick för fort för Kira och diskan i det pinnet. Jo. Ja, det är härligt. Ja. Karomeler. Kira heter hunden. Så nu är jag inne på banan. Där tog jag med. Så det är hunden. Det är hunden också. Liksom det har gjort tidigare. Men än så länge är helt felfritt. Hon är diskan. Det är så ont jag har sett, men då vet vi det.